YX520i från YX, en GSM och 3G-förstärkare för bättre inomhustäckning. Den här produkten täcker upp till 250 kvadratmeters yta, lite beroende på vad du har för material i golvväggar och tak. Den fungerar både med telefoni och med mobilt bredband och naturligtvis även med smartphones. En fördel med produkten är förutom att den ger bättre inomhustäckning också att du får en ökad batterilivslängd eftersom mobiltelefon och annat inte behöver sända på full effekt hela tiden. YX520i den använder 900 och 1800 MHz bandet. Den förstärker GSM, GPRS, Edge och 3G. Olika operatörer använder olika frekvensband, så kolla med den operatör du har tänkt använda produkten att du köper en produkt avsedd för de banden som operatören har. Den här produkten har till skillnad ifrån YX400 en extern antenn. Mellan den här inomhusenheten och den externa antennen så ska man dra en kabel som ser ut så här, och den följer med i paketet tillsammans med nätaggregat. Det är en 75 ohms kabel och det gör att man kan använda antingen den här eller en vanlig tv-antennkabel. Man kanske till och med redan har en tv-antennkabel dragen någonstans upp på taket eller vinden, och då kan man naturligtvis använda den om den är i bra skick. Lite mer om installationen utav YX520i. Den här antennen, som jag sa tidigare, rekommenderar att du sätter den så högt och fritt som möjligt. Helst ingen metall i närheten av antennen heller. Dessutom så bör du tänka så att du inte får is på antennen, det vill säga om du har ett tak till exempel och det kan komma is och ramla ner på den. Då är det ingen bra lösning, för att då kan det här fästet helt enkelt gå av. Utan man sätter den lite grann skyddat men så fritt som möjligt. Du har säkert en bra placering hemma där den passar. I botten på antennen så sitter den kontakten, och där skruvar man fast antennkabeln med den kontakten. När man har skruvat fast den här så ska man se till att skydda alla kabelskarvarna med antingen krympslang eller vulktejp eller någonting annat som gör att det inte kommer in fukt i antennkontakten. Det är helt enkelt inte bra på sikt, utan då kommer effekten att avmattas. Kabeln, den kan du då dra ner från antennen. Undvik att göra en massa loopar någonstans, utan dra antennkabeln så rakt som möjligt. Inomhusenheten, där skruvar du fast antennen som jag har gjort här. Och sen på baksidan kan man då ta bort den här blåa grejen, blåa fästet, skruva fast på väggen. Men innan man gör det så kopplar man in nätaggregatet i botten och provar att sätta enheten, hänga den lite löst och köra en uppstart av den så att man ser att det är rätt tänkt vad det gäller placering av de här olika enheterna. För enheten talar nämligen om för dig om den tycker att du har placerat antennen för nära inomhusenheten till exempel. När du startar upp YX520 så kommer den att lysa grönt, och efter power up så ska du fortfarande se en grön lysdiod. Om du ser grönt, då är det okej. Om du ser rött eller rött grönt som växlar, antingen rött lysande eller rött blinkande, då är det någonting som är fel, och då konsulterar du installationsanvisningen som följer med produkten. Och observera att all installationsdokumentation är på engelska. När du väl har fått enheten att fungera så som det är tänkt, då kan du skruva upp plastplattan på väggen och helt enkelt snäppa fast dem i varandra, och då sitter enheten där. Lätt att ta bort om du skulle behöva det. En viktig sak du inte får glömma innan du installerar den här boosten, det är att du måste söka tillstånd från din operatör och från Post- och telestyrelsen. Alla berörda operatörer måste kontaktas, och sen skickar du in medgivandena från operatörerna tillsammans med en ansökan till Post- och telestyrelsen. Därefter får du tillstånd från PTS. Och när du har fått det tillståndet, då är du redo att
börja installationen av din förstärkare. Du behöver inte uppvisa något tillstånd för att beställa produkterna ifrån vår hemsida, men du förväntas att söka tillstånd och ha ett giltigt tillstånd. Det är ditt ansvar. Lycka till med din installation och hör av dig till oss om du har några frågor. We'll be right back.